Oskar Rylander föddes i Gränna 1866 och blev med tiden fotograf. Han arbetade i en ateljé i Uppsala och även på andra platser i Sverige, men etablerade sig i Eksjö våren 1889. Sju år senare, 1896, samma år som han utnämndes till hovfotograf öppnade han en fotografisk verksamhet i Kristianstad. Men han lämnade denna verksamhet 1907, eftersom han samtidigt öppnade en ateljé i Jönköping. Rynanders verksamhet skulle senare endast finnas här i Eksjö. Ateljén var till en början belägen vid Stora torget. 1915 flyttade ateljén till Jungfrugatan i Eksjö och här drev Oscar Rylander firman vidare i ytterligare fem år. 1920 lämnade han över till Josef Rydberg som varit anställd hos honom sedan 1909. Josef drev sedan fotoateljén Oscar Rylanders efterträdare fram till 1970.